Övervikt, viktiga ord. Fetma, fetma definieras som en överdriven ansamling av kroppsfett som kan ha negativa effekter på hälsan. Det kan leda till en rad hälsoproblem, inklusive hjärtsjukdomar, diabetes och ledproblem. Bodimasindex, BMI används för att bedöma en persons kroppsfettnivå baserat på deras vikt och längd. Det är ett vanligt mått för att identifiera övervikt och fetma. Kalorier. Kalorier är en enhet för att mäta energi i mat och dryck. Ett överskott av kalorier kan leda till viktökning och övervikt. Metabolt syndrom. Metabolt syndrom är en grupp av riskfaktorer som ökar risken för hjärtsjukdomar, stråk och diabetes. Dessa faktorer inkluderar bukfetma, högt blodtryck, Högt blodsocker och höga blodfetter. Kost. Kost hänvisar till de matvanor och livsmedel som en person konsumerar regelbundet. En balanserad kost som är näringsrik och kalorikontrollerad kan hjälpa till att kontrollera övervikt. Fysisk aktivitet. Fysisk aktivitet inkluderar alla typer av rörelse som ökar energiförbrukningen. Att vara fysiskt aktiv kan hjälpa till att bränna kalorier och bibehålla en hälsosam vikt. Bantning Bantning är en process där man försöker gå ner i vikt genom att minska kaloriintaget eller öka fysisk aktivitet. Det är en vanlig metod för att hantera övervikt, men det är viktigt att göra det på ett hälsosamt sätt under övervakning av en läkare eller dietist. Kosttillskott Kosttillskott är produkter som tas som ett komplement till kosten för att tillhandahålla specifika näringsämnen eller hjälpa till med viktminskning. Det är viktigt att vara medveten om att kosttillskott inte är en mirakellösning för övervikt och att det bästa sättet att gå ner i vikt är genom en balanserad kost och regelbunden fysisk aktivitet. Laparoskopisk kirurgi Laparoskopisk fetmakirurgi är en kirurgisk procedur som används för att hjälpa personer med extrem fetma att gå ner i vikt. Det innebär att man minskar magsäckens storlek eller ändrar matsmältningsprocessen för att minska matintaget eller absorptionen av näringsämnen. Hälsorisker, övervikt är associerat med en rad hälsorisker, inklusive hjärtsjukdomar, diabetes typ 2, högt blodtryck, sömnapne och vissa typer av cancer. Att vara medveten om dessa risker kan motivera människor att vidta åtgärder för att hantera sin vikt och förbättra sin hälsa.